Hej igen, det här är Nikol Gramnik. Jag ska gå igenom 5.2 i boken Matematik grundvux delkurs 3. Och i sidan 226 om du vill börja och hänga med där. Okej. Men vi ska gå igenom först, vad handlar statistik om? Okej. Varje gång du svarar på sån här enkät så samlar någon data. Så man kan svara på enkät via post eller enkäter via internet. Eller ibland intervjuar de dig. Så kan de samla data då. Eller information. Efter det, när man har gjort det, så kan man sammanställa och sen bearbeta det. Så kan man sammanställa den i tabeller eller i diagram. Och sen kan man titta på läges- och spridningsmått på den. Och sen när man har gjort den sammanställa så kan man tolka den. Och sen om man har tolkat den då kan man göra fatta beslut. Okej? Ha ett beslut. Det här är riksdagen som vi har i Sverige. Oftast är ju de tittar på sådana här undersökningar och sen fattar de beslut enligt det. Okej. Och sen i tidigare kursen så har vi gått igenom olika diagram. Vi har ju stolpdiagram. När använder vi stolpdiagram? Vi använder när det är tal här och tal här. Okej. Använder vi stapeldiagram om vi har inget tal här? Om vi vill jämföra olika företag, till exempel olika bilar. Och det är bara tal här. Och vi använder linjediagram om det är jätteviktigt för oss att veta utvecklingen. Om vi vill följa utvecklingen, då är det linjediagram som gäller. Och sen har vi också cirkeldiagram när vi vill veta hur många procent är andelen. Om vi är intresserade hur många procent, då är det cirkeldiagram vi använder. Och allting den här är representation eller bearbetning när vi har samlat vår information då, genom intervjuer eller enkät med post eller enkät med på internet. Frekvens och relativ frekvens vi ska prata om. Frekvens är ju antalet heter det. Så till exempel här nu då, om jag skulle göra en frekvensgraf på den här så har jag betyg, det är ju x och jag har en frekvens där. Eller antalet. Så jag har betyg 1, 2, 3, 4 och sen 5. Och sen har jag högst 8 så jag skriver 2, 4, 6, 8. Okej, jag har ju högst 8 där så det är bra med 2 emellan. Så det är jätteviktigt att det är samma. Det här är ju 2 emellan. Och här är det ett emellan. Så det är jätteviktigt. Inte att du är 2 och sen 5 och sen 8 och sen 3. Det är inte så bra. Det ska vara samma avstånd varje gång. Okej. Så om vi har betyg 1. Det är bara ett som fick den. Så här är den. Vi använder stolpdiagram då. Och sen betyg 2. Det är tre stycken. Så är det där. Och sen betyg 3. Är det fem stycken. Så är det här lite högre, inte kanske där, så är det där. Och sen betyg 4, det är 8 stycken, det är de som har fått mest betyg 4. Och sen betyg 5 är ju 3 igen. Så här skulle se ut en frekvensdiagram för den här frekvenstabellen då. Men man kan göra också vad så kallad relativ frekvens. Vad betyder det? Vi ska ta hur många procent är det? Så har vi 1 av 20, är det motsvarar 5%. 3 av 20, det motsvarar 15%. Hur vet vi det? Om vi förlänger 1 av 20 med 5 så får vi 5%. 3 är ju 3 gånger 5, så 15. 5 är ju 25. Och sen 8 är ju 40%. Och sen om man adderar allt det här blir det 100%. Okej, och så lägger man där. Så hur många procent som har fått 1? Det är bara 5%. Så har man den här då. Hur många procent som fick 2?
Det är ju 15%, så skriver man 15%. Exakt samma som vi har gjort här uppe, men nu är det frekvens eller procent där vi pratar om. Och det högsta är ju 40%. Vi går vidare. Men ibland det finns som heter missvisande statistik. Så till exempel här ser du att mellan 0 blir det 124 000. Mellan här är det 124 000. Och sen från där är det ju bara 2000 skillnad. Plus 2000 då. Så ser du att det här är ju 0 plus 124 000. Så det är missvisande på något sätt att de vill bara visa att den går upp så mycket. Men det är inte sant. Den går upp bara, hur många tusen är det? Från 124 till 30. Den har gått upp bara 6 tusen på 1, 2, 3 år. Det är 2000 varje år. Så det ibland är missvisande. Vi tar några exempel här. Här är det två diagram som visar att den säger så här. Förra året sålde en affär 2000 TV-apparater. I år har samma affär sålt 4000. Vilket av diagrammen visar försäljningsökningen på ett riktigt sätt och vilket är vilseledande? Förklara. Om vi tittar på diagram A, den här representerar 2000. Det måste vara två stycken sådana representerar 4000. Då är det rätt bra. Men det här diagram B, om du tittar, den här representerar 2000. Men om jag skulle dela den här i fyra, så den här är bara den som är 2000. Så det skulle ingå att det ska vara 8000, inte 4000. Därför att den här är missvisande. Så i diagram B är missvisande. Ska vi titta först andra också. Vi har tidning, nyheten och senaste nytt. Då heter de så. Upplaga är 25 000 och 20 000. De ska jämföra dem. Vilket av diagrammen visar upplagorna på ett riktigt sätt och vilket är vilseledande? Förklara. Om du tittar här så ser du att det är 5 000 emellan hela tiden. Den är jättebra. Även 0 till 5 000. Den är jättebra. Då är det här bra. Det är inte så stor skillnad. Skillnaden bara mellan dem är ju 5 000. Då visar du verkligen att det är bara 5 000 skillnad. Så det är inte missvisande. Men däremot i B här nu då, de visar att nyheten är jättemycket, men senaste nytt är jättelitet. Men det är inte sant, därför att det är bara 5 000 mellan dem. Vad är grejen då? Därför att mellan 0 och 19 000 är 19 000 skillnad. Och sen plötsligt det är bara 1 000 skillnad mellan dessa nu. Så får man inte göra. Annars det blir missvisande. Då fortsätter vi. Så titta på den nästa. Så här då. Nu ska vi titta. I en förskola gjorde man en undersökning om hur många barn det fanns i de familjer som hade barn på förskolan. Resultatet av undersökningen blev så här. Visar det 2, 2, 3, 3 som du ser där nu. Sammanställ resultat av undersökningen i en frekvenstabell. Som vi ser här, det finns frekvenstabell här. Och beräkna de relativa frekvenserna. Så vi har 1, 2, 3, 4 och 5. Vi börjar med 1. Så har vi 1, 2, 3, 4, 5, 6. Det fanns 6 stycken. Ettor. Tvåan då. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Det finns 9. Treor då. 1, 2, 3, 4. Det finns 4. Och sen vi har. Ah, det finns 5. Jag missade en. Det finns 5. Där missade jag. Och sen vi ska titta på fyror. 1, 2, 3, 4. Det finns 4 som har 5 barn. Och sen vi har 1 som har 1 som har 5 barn. Okej. Så total är det ju. Vi kallar en där. Så har vi
6, 15, 20, 25 stycken är det. Okej, okay. Så får vi relativ frekvens då, så om vi 6 genom 25, alltså f dividerar med n betyder den. Om vi förlänger det med 4, så får vi 24 hundradelar, då har vi 24%. Okej. Så om vi tänker på en 25-delar nu då, om vi förlänger den, då är det 4 hundradelar. Så en 25 är ju 4%. Så om du har multiplicerat med 9, så 4 där, multiplicerar med 9, så har vi 36%. 4 multiplicerar med 5, så har vi 20%. 4 multiplicerar med 4, är det 16%. Och sen har vi 4% där. Om vi adderar allihopa, så har vi 50, 60 och sen 80, 90, 100%. Då har vi gjort rätt. Nu ska vi titta på rita en solterie, den där relativa frekvens längst i axeln. Det har vi gjort redan A, det här är ju A. Men vi ska titta att det är ju inte bara relativ frekvens. Jag vill att vi ska göra ändå med frekvensen. Så här är det x och det här är ju f. Så, aha, jag har inte tid, jag har inte plats för att lägga den. Så. Så har jag, vi har ju 1, 2, 3, 4 och sen vi har 5. Så hur många som har ett barn? Det är 6. Så har vi 2 där, 4, 6, 8, 10 där. Så har vi 6 stycken där. Hur många som har 9 barn? Är 2 barn, 9 stycken. Så har vi här 3 barn, 5 stycken. 4 barn, 4 stycken. Och sen 5 är ju en styck bara. Okej. Och det ska vi titta också för x och sen vi har relativ frekvens. Vi brukar skriva f genom n. Okej, så har vi den högsta är ju 36, så kanske vi kan ha 4, 12, nej, kanske 8, 16, 32, nej, 24, 24, 32 och sen 40. Okej, ja, vi tar den. Så har vi, nu har vi 1 där, 2, 3, 4, 5. Okay. Så har vi, hur många procent är det som har ett barn? 24%, så är det så här. Så är det. 9 barn, 36, så mellan den 52, nej 72, så det är 36, så här är det ju 36 här. Okej, det är 4 emellan, så det är 36. Och sen 3 barn, det är 20 stycken, så har vi 20 stycken där. Och sen är 20% menade jag, och sen 4 är det ju 16%. Så ser det så. Och sen 4% där. Så ser du att frekvensdiagram och relativ frekvensdiagram ser likadana ut. Det är jätteviktigt att veta det också. Så det A som vi hade, relativ frekvenserna, det har vi gjort här genom att dividera delen med det hela. Och sen gjorde vi en stolt diagram för B.
Vi fortsätter här. Tabellen visar antalet barn per familj i ett hyreshus. Hur många familjer har tre barn? Om vi tittar här. Det finns bara två familjer som har två barn. Tre barn. Två familjer, två stycken. Hur många familjer bor i huset? Så vi ska räkna allihopa. Så är vi 16 stycken. Så har vi 16 familjer. Hur många barn bor i huset? Så vi ska räkna. Här har de inga barn. Här finns tre barn. Här är det åtta barn. Här är det sex barn. Och här är det fyra barn. Så totalt på den är 10, 21 barn då. 21 barn. Okej. Hur många procent av familjerna har två barn? Så vi ska titta. Det är ju fyra. Det är fyra av 16. Det är ju en fjärdedel. Och du vet redan från förra gången att en fjärdedel är 25%. Men jag ska visa där genom att förlänga den med 25. Det är ju 25 hundradelar. Då är det 25%. Vi fortsätter. Här är det. Alla elever i en årskurs svarade på frågor om hur de kommer till skolan. Så här svarade de. Till fots, alltså de promenerar. Hur många elever är det? 26 elever. Okay. Cykel, det är ju... Nej, inte 26 va? 2, 4, 6, 8, 10. 6. Det är 35 elever. Det är fel. 35 elever. Det var 50 där. Jag tror det var 30. Och sen 55, 60. 60 som cyklar. Och hur många som åker buss? Det är 50 stycken. Hur många som tar bil? Får hus av föräldrarna eller tar bil kanske? Om de är över 18, 35 också. Så det är lika många som går och sen där tar tåg då. Det är ju 20, 20 stycken. Okej? Så hur många cyklade? Så vet vi redan, det är 60 stycken, 60 elever. Hur många elever går till dig i årskursen? Så kan vi addera 35, 60, 50, 35. Och sen har vi 20. Oj, vilken stor skola. Så har vi 0 där då. Så har vi 10 där. Så har vi 10 också. Så har vi 20, 200 elever som går där. Elever. Hur många procent cyklade? Så väljer vi cyklade 60 av 200. Om vi dividerar båda med 2 så har vi 30 av 100. Det är det 30% som cyklade. Då så, det är jättemycket att göra i statistik, tyvärr, men det är inte så svårt att göra. Så sidan 226 det ska gå och till 231 och det ska göra uppgifterna 22 till 36. Och vi ses till nästa genomgång. Ha det så bra. Hej då!